Hej allihopa. Jag nu sitter här i soffan med oro slash ångest som vägar in med sig. Jag bara förstår hur jobbigt det är. Alltså, jag trodde aldrig att jag skulle hamna i ett sånt här läge där oron slash ångest att det är så stor impact i mitt liv. Jag tror vad impact är på svenska. Jag får se på engelska. Och det går väl an under dagen, men ju närmare kvällen desto mer kommer det. Och det smyger det som en, alltså det är så svårt att beskriva, men hela kroppen, det är inte lika stel som i somras, men den där känslan finns där över att allt kan rasera. Och att jag vet, jag kommer inte jävligt bra på väg, men att där jag har en bit kvar tills jag är, som mamma säger, Marie 2.0. För här att tack för den totala kraschen, jag kämpar varje dag för att bli den nya Marie 2.0, där jag kan hantera alla känslor, och då, och ni, då jag kan bara, ja, vad lyckas på axlarna, men det kan jag inte göra just nu. Det är så otroligt jävla frustrerande att vara i det här läget. Så jag var så jävla less på att vara så här, där jag inte ser fram emot att gå och vila. Antagligen anledningen till varför jag säger vila istället för S-E-N eller S-O-V-A, det är därför att det andra ord tycker jag har mycket större laddning än vila. Och därför säger jag vila istället. Bara för att ta ifrån så mycket som möjligt av det. Och det kan jag nog göra ett tag till, tills jag känner mig redan för att säga det andra ordet. För jag vill inte säga det högt. För då sätts hjärnan. Att vara autistisk och hamna i det här läget. Fy fan. Och du visste. Det är åskeväckningen. Att må så må just du. Det är åskeväckningen. Det är enda gången jag kan slappna av riktigt ordentligt, det är på mina promenader nu, som att cykelsäsongen är över, så blir det promenader. Då kan jag slappna av och liksom bara fokusera på promenaderna. Och vara ute och sådär. Och jag ser, jag var läst på folk som säger, jag var faktiskt dagarna växer helt liksom, för då glömmer bort allting på en stund. Men det glömmer bort det att dels tar det kraft och energi för mig att ta mig dit till där jag ska vara, och sen ska jag vara social under tiden när jag är där, och sen så ska jag ta mig hem. Det tar också energi, och efter den här mentala kraschen så
Min hjärntrötthet är total. Alltså, jag får kämpa för varje sak jag gör. Att jag nu börjar laga mat igen sakta men säkert. Det var för mig inte ett sätt att glömma bort oron och ångesten över allting. Det var så. Ja, jag trodde inte jag skulle behöva det där läget, som sagt var. Det är så otroligt frustrerande att ha de här känslorna. Jag inte kan känna att man kan slappna av och verkligen andas ut, utan att det är känslorna som styr kroppen och hjärnan. Så ni vet lite mer om hur läget är. Så ses vi nästa gång jag ska göra.